Pepsi. Och se så flink jag att sitter där. Bra. Bra, Tanja, Tan. Väldigt utklädd linse. Ser vi flink alltså? Mamma, ser vi flink? Varsågod. Vad har du? Vad har du? Helt nice. Tack. Se här. Bra. Bra, lägg sig. Bra. Flink, inte. Var lite nervös. Var dröjt lite långt. Bra.